Men du gillar att skruva, eller? Ja, det är det roligaste. Det är det, va? Och det är roligare när det går sönder än att köra. Det beror på vad som går sönder då. Man får ju gå sönder så det inte blir allt för dyrt att laga. Men det är roligt när det går sönder. Om man har någonting att göra. Halloj. Hej. Läget? Bra. Vad heter du för någonting? John. Hej John. Du har någonting konstigt här. Ja, en grålle med V12. Ja. Min morfar hade en grålle, men det här... Är lite mer. Ja, det är lite mer. Ja. Den har suttit i en del stridsvagnar, men just den här motorn har suttit i en järnvägsläggningsmaskin som lägger järnvägsräls nere i Ystad. Ja. Har suttit i. Och sen ja. När de bytte motorer till miljöklassade motorer så åkte denna ur. Och då var det Knut Löfven i Skånes Tranås som fick tag i motorn och byggde ihop denna grollen. Och sen köpte jag den här nu för någon månad tillbaka. Men varför köper man en traktor med luftkyld V12 för? Ja, roligt att ha. Leksak. Ja, låter lite mer än alla andras. Ja, det kan jag tänka mig att det gör. Ja. Nu har, var kommer traktorintresset ifrån då? Jag vet inte, det har jag alltid haft. Ja. Har du fler traktorer eller? Ja, detta är min 15:e nu. 15:e? Ja. Men du, hur gammal är du? 14. 14 år? Ja. Och du har haft 15 traktorer? Ja. Så jag började med åkgräsklippare. Jag har haft 50 stycken åkgräsklippare nu. Nej, du skojar. Nej. Vad ska du med alla åkgräsklippare till? Nej, de har jag sålt nu. Jag har bara 10 stycken kvar. Men vad gör du med dem då? Jag servar dem och rättar till dem så de fungerar och plockar ihop några av så de fungerar och sen säljer jag dem. Så det har varit några här och vänt. Men jag har sålt längst bara och gått till Norge. Oj. Och sen en till Polen. Det är fantastiskt ju. Du är en riktig motornörd helt enkelt. Ja. Det sitter ju ingen ram på Groll original så han har ju fått bygga en ram då. För original är ju Grollens motor bärande. Men denna kunde inte vara bärande då så han har ju byggt en ram då. Han har ju fått lägga två balkar på varje sida. En vanlig Grolle väger ungefär 1 ton och nu väger han 3,5 ton. Så han har en väg lite mer. Ja, det gör det va. Och det var ju många som var rädda att jag skulle dra över men när det sitter så stor motor i. Men han är ju så pass lågvarv och så är han ju så tung i fronten så jag har aldrig fått upp den på bakhjul än i alla fall. Och det vågar jag heller inte. För det är inte byggt för 300 hästar. Det är ju byggt för 30 hästar. Och sen ombyggt till 24 voltare från 6 volt. För han har startmotor måste ha 24 volt. Så det är rätt så många brukar ju bygga om grollar från 6 volt till 12 volt. Men han har byggt om från 6 till 24 volt istället. Så jag ska se om jag kan lyckas registrera in den så jag får köra den med en på väg lagligt. Kan jag åka som återaktor. Men det drar bara lite väl med soppa så. Den väljer rätt så mycket. Jag kanske har kört en och en halv timme nu eller någonting. Men sen har jag haft den och kanske kört upp 15 liter soppa eller något. Men jag har inte gasat mycket alls. Så soppa går åt. Visste du om att den här skulle bli till salu eller? Nej, jag hade varit ner och hämtat andra saker hos han och fick jag syn på den där och han startade och då sa han att han inte var till salu. Men sen gick det någon månad så pratade han med mig och sen sa jag vet inte om jag ska ha den och sen kom den ut på blocket med bud och då la jag ett bud. Och jag hade tydligen det högsta budet. Du, jag tittade på den här sadeln. Ja, det är original. Ja, men det kan inte vara så himla skönt att åka på de här. Ja, det är faktiskt skönare än vad du tror. Folk tror att de är skitosköna men de är faktiskt riktigt sköna. Sätta på. Det är lite hoppigt men det fungerar. Det finns ju ingen fjädring direkt när du kör i ett hål. Och här är ju hitchkrok, det är ju ett drag. Så jag kan höja upp och sänka ner och koppla på kärra. Ja. Så det är original. Sen kan man ju ta den detta här och så koppla till exempel på en plog här. Ja, eller vad för redskap du vill. I trepunkten där. Ja, det är ju Fergusons egna system. Det var ju han som kom på trepunktslyften, hydraulsystemet. Du kan mycket om traktorer. Ja, men farfar har ju hållit på att skruva med traktorer och pappa med så man har lärt sig en del. Men är det original växellåda på de här? Ja, original växellåda och bakaxel. Mm. Inget rört, det är bara motor som har bytt. Och så har de kapat ut en mellanplatta där. Och för att få ihop svänghjulet med Dutchens svänghjul och Fergusons svänghjul så har han tagit Dutchens svänghjul och sen har han lagt på ett Fergusons svänghjul utanpå. Sen har han tagit ett Fergusons svänghjul och svarvat ner till hälftens tjocklek. Och sen tryckplatta och lamell på det. Så det är Fergusons koppling. Om jag förstod han som har byggt det rätt då. Det känns som att du skulle kunna serva den här i sömnen. Nej, inte riktigt. Jag har ju inte skruvat någonting med Dutch V12 innan. Så nej, det vet jag inte. Det är en jättepjäs. En sån här motor måste ju vara 2 meter lång. Men det är 1,5 meter lång i den ju. Ja, det är han. Han är väldigt låg. Så det var precis han kunde köra av en av trailern när han kom hit. Kom ju på en stor maskintrailer. Ja, här har vi ju ventilkåporna, 6 stycken då.
Ja. Och sen har vi ju oljekylet här. Rejält oljekyl. Ja, det går ju åt. Det är ju det enda som kyler motorn egentligen mer än luften då. Ja. Så den måste ju kyla. Här har vi insugs, luftfilter. Och här under har vi insprutningspumpen. Och här under all luft också som kyler då. Det är en enda stor insprutningspump där nere. En Bosch. Med 12 stycken utgångar på. Vad enorm. Ja, den har varit så stor. Men det går ju åt en del diesel till den här motorn med. Men hur kan den kyla 12 cylindrar så? Hur klarar den av det? Ja, det sitter en stor fläkt här i fram. Som trycker in luft här under alla plåtar. Det är därför allt är så tätt. Så att så luften tryckas genom hela motorutrymmen då, så det verkligen kyler ordentligt. Och det är en rejäl fläkt. Ja, det går åt det. För att det så kylar ner så ordentligt. Så att det inte blir för varmt. För att när de här gick som satt i maskiner och arbetade, då gick ju de på fullvarv hela dagarna. Mm. Så det gäller ju att det kyler ordentligt. Ja. Så det inte nyper. Men det var väldigt kort motorhuv på den här. Ja, det är ju han som byggde den och tyckte det skulle synas motorn. Han hade ju kunnat lägga en huvud över allting. Ja. Men han tyckte det var bättre att hålla öppet så här, så man ser vad det är. Det är ju det som är vitsen med. Men det var härliga avgasrör. De var långa. Ja, det går åt. Han har blivit mer nerökad. Den ryker något kopiöst. Och här bakom är också en traktor. Två traktorer. Vad är det för traktorer då? Ja, det är en massa färg som 690. Det är farsan. Så sen är min lastmaskin här, en Ford 62A. Jag har inga bromsar på den. Så den är lite jobbig att köra just nu. Det finns inga färdbromsar. Det finns bara handbromsar. Och handbromsen talar rätt så dåligt. Så det är lite farligt att köra. Men så alltså, vill jag ha tagit lite större. Han är minsta lag. Han väger bara 10 ton. Så han lyfter inte mer än 3,5-4 ton. Så jag vill ha lite större. Men smidigare man får lyfta saker då. Jag gillar din syn på livet. Ja. Men du vill inte tävla med den här då? Jag vet inte, jag vågar inte det. Bakaxeln kanske inte håller för det. Drivaxlar och sånt, då får man ha med sig en hel hög med drivaxlar och byta. Kommer han inte hålla? Jag vet inte vad han går för den. Jag har inte vågat provköra så hårt den. Så vi får se vad som går först, om det är växellåda eller om det är drivaxlar eller om det är diffen i bakaxeln eller vad som händer. Eller om det är kopplingen som ryker. För det vet jag inte hur kraftigt det är heller, om det håller för det. Och sen har du originalratt då? Ja, originalratten sitter på. Så att det fungerar alla. Mössla hade inte skadat med en servo. Hade det verkligen inte gjort. För när han väger så pass tung i motorn och så lång så går det fruktansvärt tungt där framme. Och det gäller ju att akta sig när man kör i hål för då kan ju slå till redigt i ratten. Och det gäller ju att hålla tummarna utanför för då kan ratten slå till fort. Så jag har varit med om det en gång. Jag har ju inte om det. Det var med min första trakt. Jag tror jag var 9 år eller någonting och fick en redig smäll en gång. Det gör jag inte om. Sen har jag ju gasen här. Ja, det är lite felbyggt. Jag måste hålla den hela tiden när man kör. Så den skumpar, så det är inget bra. Så det ska vi bygga om här och sätta fotgas på den istället. Ja. För det går inte att köra med det här. Det går ju aldrig. Jag måste ju sätta så här och köra hela tiden. När jag stötsar så är det helt omöjligt att hålla någon jämn gång. Mm-hmm. Så det ska dit en fotgas här snart. Och bromsarna är ju inte de bästa på grollen. Så när man ska bromsa får man ställa sig upp, ta tag i ratten och så spänna sig neråt. Och bromsarna går inte för stoppen. Och det tar långt innan man får stoppet. Ja, man får köra lite försiktigt. Ja. Men det är inte lika roligt då blir det jobbigare att svänga med. Vet du är helt fantastisk. Jag tycker det här är så roligt. Att du är 14 år och brinner för traktorer som du gör. Men det är roligt att hålla på med saker som låter. Ja. Och det rör sig framåt med. Du blir ju skitig när du kör den här. Ja, det skvätter lite. Det är lite kladdigt på vägen just nu. Ja. Det har regnat och ingen käle. Och kepsen och... Jag tvättade traktorn i morse men han blir skitig redan igen. Det går aldrig att hålla något rent. Då får man ju bara smygköra om det är så god. Men det är inte lika roligt då. Det är ju inte det, ja. Nej.
Vad är det för traktor som står bakom då? En Massey Ferguson 1135 som jag köpte på Klaravik auktioner för i höstas. Och då var motorn stum på en cylinder sa de. Men motorn var vattenfylld på alla cylindrar och massa vatten i oljan. För vattenpumpen hade gått sönder och de hade kört så topplockspackningen hade gått. Sen hade runt in vatten i motorn och sen stod den i 4 år. Och sen köpte jag den så jag har renoverat motorn på den nu så nu går han. Ja, vänta nu. Har du renoverat motorn? Ja, det var min andra stora motor jag gick igenom. Bytte foder och kolvar och en del lager och plåna toppen och bytte ventiler och packningar. Och... Ja, du vet vad du ska göra när du blir stor, va? Ja. Det håller på med traktorer, va? Ja, lantbruksmekaniker är hela tanken. Nu kommer det att bli en väldigt bra sån. Ja, det får vi se. Det är någon pucko som har tillverkat detta och satt fotgasen emellan koppling och bromspedal. Så när du kör så stoppar du in foten i hålet där och där inne har du gaspedalen. Det är inte så värst smart direkt. Så det är lite obehagligt att köra. Det tog en stund innan jag hittade den, jag hade köpt den. Men detta, de här gick ju ofta i USA och på stora åkrar och drog stora redskap. Så det var inte så mycket vägtransporter. De gick ju mest på åkrarna. Och då var det ju inte så mycket hinder. Gud vad du kan grejer om traktorer. Ja. Det lär inte så värst mycket. Här är min första traktor. En MF35X, årsmodell 63. Jag köpte den när jag var 8-9 år. Det kan vara roligt att spara sin första traktor. Folk säger att de ångrar att de sålde sin första bil och tänkte att de spara på min första fordon. Tycker du är helt rätt i. Men det här är ingen vidare stor traktor. Nej, han är på 43 hästar som han var på original. Så han är inte så stor, men de orkar rätt så bra ändå. Så vad har du gjort med den här traktorn då? Jag har inte gjort så med... När vi fick hem den så hade han ju stått ett tag då. Och sen vad heter det då så hade förra ägaren hade ju bara tankat med jag vet inte var någon skit i tratt eller något. Det var ungefär 10 liter barr och sten och pinnar och skit i tanken. Jag trodde inte han gick. Vi bytte bränslefilter 2 gånger och de blev fulla direkt. Mm. Sen rengjorde vi tanken och det kom ut ungefär 8-10 liter med bara massa skräp och skit i den. Så att nu går han som han ska igen. Så vad är det här för någonting? En Volvo Valp. Trängbil 903. Han sa bygga om till A-traktor. Så jag sa byta motor i den här nu. Sitter ju en B18 eller B20 original. Nu kör jag en Perkins fyrcylindrig diesel från en tröska. Så blir diesel istället. Sen håller vi på att bygga ihop M40 växellåda med Perkins motorn. En Perkins A452. Som vi säger som är på ungefär 70 häst. Men var får du alla idéer från pojk? Ja, det fanns ju en del duetter med Perkins dieslar i. Ja. På 60-talet. Och det var därifrån jag fick idén att sätta i en dieselmotor istället. En Perkins motor just. Och det är ju Perkins i alla mina traktorer men jag gillar Perkins. Så du ska sätta det här då? Ja. Det blir precis att han går i hålet. Där har vi Perkins motorn och här har vi B20 motorn. Den är ju dubbelt så stor. Mm, och nästan, men det ska gå i. Jag blir tajt. Det kommer inte vara lätt skruva direkt. Nej, verkligen inte. Men det kommer vara det kyligt vet jag inte vad jag ska lägga den. Det får jag inte plats med just nu. Så det vet jag inte vad jag ska sätta den på taket kanske. Men en Volvo Valp då? Var har du hittat den här då? En bit här bort den som sålde. Var ute på blocket. Han har ju aldrig gått i militärt bruk. Han har ju varit civil hela tiden. Gått på en däckverkstad sen nu och flyttat däck. Så den var ju orange när han köpte den. Men han tyckte den var ful så han målade om den till grön. Så man kan se det gula lite här, man har skavit emot. Så jag sa måla om den här nu och blästra och lackera den. Här ser man det gula. Det var ju en härlig färg på den här. Ja, men jag, han är så dålig målad. Färgen släpper ju när du bara skavar lite. Och vad ska du ha den för färg då? Jag vet inte, kanske röd. Grå ner till och röd upp till på hytten, jag vet inte. Jag har inte listat ut någon bra färg än. Det får vi se. Traktorfärger ju. Ja, det får vi se sen vad det blir. När han blir klar. Nu har vi bara några månader kvar till kökort så nu gäller det att jobba på så han blir färdig. Och när ska den här vara klar då? Och helst i slutet av maj. Så måste jag byta växellåda för backen saknas 3 kuggar på. När jag skulle backa in den här så tog det ungefär mig en kvart och backa ut den ur maskinhallen. Det kom 5 cm, så hoppar växeln ur och bara rasslar i lådan så får du i den igen och så kommer 5 cm. Åker växeln ur igen, lägger i den och så kommer du 5 cm. Och det skriker och lever något fruktansvärt i den här lådan så den måste jag byta. Men har den gått långt den här då eller? 8000 mil ungefär. Han har inte gått så värst mer. Så att, och sen gick han 90-talet någon gång så löste de ut så han gått på en skogsgård. Och sen 2000-talet så blev han stående i laggården. Och sen hittade han den ungefär 2015 tror jag det var han köpte den. Och sen gjorde han i ordning en del på. Fanns lite rost i skärmkanten och så. Man är väldigt bra i ramen och allting.
tar ju sig fram bättre. Och så finns det ju en vinsch under med. Så du kan koppla fram och bak. Och det är bra när man kör fast. Man sladdar ner diken. Och kan du hjälpa polarna som kör av vägen då? Ja, det kan man nog vara Moa som kör av vägen. Vilka fantastiska maskiner du har. Ja, tack. Du har jätteroliga maskiner. Ja, det är det. Och jag hoppas det går bra att sätta ihop den här EPA-traktorn. Ja, det ska det nog lösa sig. Vi lär väl synas på Målilla kanske? Ja, det får vi väl se om vi gör. Ja. Hoppas på det. Tusen tack för att du tagit tid att visa upp maskinerna. Ja, tack. Och hej på det. Hej.